Det var ju inte helt oväntat. Vi har ju känt till, eller jag i alla fall känt till, att han har legat på sjukhusen i fredags. Så att vi har ju liksom, det här har man ju burit med sig under hela helgen och under derbyt såklart. Så att det blev väl som alltid väldigt tungt utifrån att det blir definitivt då. Även om man hade kunnat förutspå att det eventuellt skulle komma. Så att det är tungt såklart och det är mycket sorg, men det är också en del minnen och garv kring det. Så att stort sett väldigt tråkigt. Han har betytt ett extremt mycket för AIK över väldigt, väldigt lång tid. Ja. Och dels under sin tid som ordförande såklart, som är långt före våran tid, men också därefter. När vi har haft situationer i klubben och det har varit lite stökigt och så vidare, så har Lennart kunnat kommit ut med några manande ord i media. Och liksom, så att han har haft en påverkan på AIK över väldigt, väldigt lång tid. Och det är ju liksom klubben som har legat honom närmast hela tiden, samtidigt som han har betytt extremt mycket för svensk fotboll och europeisk fotboll också. Men på klubblagsnivå så har han betytt jättemycket för AIK såklart. Och kommer att fortsätta göra det, tror jag. Jag är inte så säker på att alla liksom kommer ihåg eller känner till att Lennart är faktiskt pappa till Champions League. Det var han som byggde den turneringen från början. Så att det är klart att han lämnar ju efter sig ett extremt arv på det sättet. Men lämnar ju också efter sig jättemycket som personlighet och som ledare. Så att han kommer att fortsätta betyda, tror jag, både för AIK och för svensk fotboll. Och han har ju definitivt satt AIK på kartan ute i Europa. Absolut. För min del så är det väl mer så här, jag är liksom, man har ju sett upp till Lennart sedan man var litet barn i princip. Så att, och han stod ju för någon form av ärlighet och rakhet och godhet och heder. Så. Även om han var extremt beslutsam och kom med en auktoritet som gjorde att rummet ofta stannade upp när han kom in. Att vi ska få fram en till sån ledare som kommer att ha de positionerna ute i Europa som han har haft, det är högst tveksam till faktiskt. Jag är extremt glad över att, och det tror jag att alla AIK är, att vi fick liksom ge honom möjligheten att överräcka sin egen pokal till laget och Henok i Kalmar i november som hans sista avslutning på Allsvenskan med SM-guldet. Så det, och han var med i flyget ner och flyget hem och sådär. Men annars är det för min del 2012 ute i Europa när han var med oss på i princip samtliga bortamatcher och se vilken respekt och vördnad liksom andra länder tog emot honom med när han kom. Så att det betyder en hel del och därifrån finns det många minnen. Men han var ju sådär självklar, Lennart, att han liksom, det var som inget snack med honom, utan jag minns när vi var i Eindhoven, tror jag, och spelade borta, så hade vi hotellrum mitt emot varandra. Och sen när jag kom ut från min dörr på väg till lunchen och han kom ut från sin dörr så sträckte han bara fram foten och så sa han Andersson. Och så tittade han ner på foten. Och då skulle jag knyta hans skor för att han kom inte ner dit själv. Så det var ju liksom bara att gå ner på knä och knyta och det var liksom fullt naturligt. Och sen när jag hade gjort det så sa han, de här också. Och då var det manschettknapparna. Så att, och det var liksom, det är inte ens så att man tänker tanken att nej, Lennart, utan självklart. Så att han var på många sätt stor portion humor i honom. Ganska så här underfundig humor. Så att mycket, mycket glada stunder får vi minnas också såklart.